Nu har tiden kommit för oss att titta på imperialismen i Afrikas historia. Jag kommer i den här presentationen att titta just på imperialismen i Afrika. Och grundfrågan här blir, varför hamnade Afrika under europeisk dominans under 1800-talet? Om man ska besvara en sån fråga så kan man titta på den ur lite olika perspektiv. Man kan lyfta fram externa faktorer, alltså sådant som hände utanför Afrika. Och när man då ska förklara imperialismen så blir det ofta just att man lyfter fram vad som hände i Europa. Då har vi industrialiseringen som en väldigt central faktor. Europa industrialiseras, det händer inte i resten av världen vid den här tiden. Vi har också den europeiska rasismen som man kan lyfta fram som en drivkraft eller någonting som legitimerar europeernas erövringar i Afrika. Och man kan också lyfta fram Europas krigföring som naturligtvis delvis hänger ihop med industrialiseringen. De har moderna industrivapen och så. Men också det här sättet att föra krig på, det väldigt, vad ska man säga, totala krigföringen brukar man prata om. Där målet för européerna är att verkligen totalkrossa sina motståndare. Något motsvarande fanns inte riktigt i Afrika med vissa undantag, utan den afrikanska krigföringen var snarare inställd på att funka ekonomiskt, att man gjorde räder och plundrade andras territorier eller att man tog slavar som man skulle sälja, och då fanns en poäng i att inte krossa och besegra allting. Men jag kommer inte i den här presentationen prata så mycket alls om de här externa faktorerna annat än indirekt, utan de utgår jag lite från att de redan är kända. Om du inte känner till dem, titta på den, jag har en standardpresentation av imperialismen ur ett mer då europeiskt perspektiv. Här tänker jag snarare fokusera på imperialismen ur afrikanskt perspektiv och då på de interna faktorerna. Och då är det alltså afrikanska strukturer och aktörer som hamnar i fokus. Och en fråga som jag tycker hänger ihop med den här, varför hamnade Afrika under europeisk dominans? Det är, var det givet att Afrika skulle ockuperas av Europa? Vi vet att det var vad som hände. Men var det liksom självklart? Kunde det ha gått på något annat sätt? Kunde afrikaner på något sätt ha undvikit att hamna under europeisk imperialism? Där ska jag försöka ge ett svar. Du behöver inte hålla med mig, men i alla fall någonting för dig att fundera över. För att titta på faktorer bakom imperialismen och då de inomafrikanska interna faktorerna, så är det bra att ha lite koll på Afrika på 1800-talet. Och Afrika under 1800-talet är ganska turbulent. Det sker ett antal ganska omvälvande förändringsprocesser i Afrika under 1800-talet. Man brukar prata om tre stycken. De är delvis olika områden då. Först så brukar man prata om 1800-talets jihad i Sudanregionen, alltså Väst- och Östafrika. Och man kan ana på namnet att här spelar religion islam roll, jihad. En annan förändringsprocess, det är slavhandels avskaffande och hur det påverkar staterna då, framförallt längs Guineakusten i Västafrika. Det var de viktigaste slavhandlarstaterna vid den här tiden. Och sen i södra Afrika sker någonting som brukar kallas för Mefikane. Det är ett bantuord där. Jag ska återkomma till vad det betyder lite längre fram. Och alltså, här har vi alltså tre ganska omvälvande förändringsprocesser i Afrika som rör till det ganska mycket. Och det är i den här situationen som européerna kommer in och börjar
erövra mer och mer av Afrika. Så imperialismen kommer liksom inte in i ett statiskt område där folk har levat som de har gjort i 2000 år eller sånt. Utan snarare så kommer det in i en situation där det redan är ett ganska upprört tillstånd i de afrikanska samhällena. Och det här är någonting som de europeiska imperialistmakterna har att förhålla sig till och som de också kan utnyttja på olika sätt. Jag ska titta lite närmare på de här tre förändringsprocesserna. Jag tänkte börja med slavhandelns avskaffande. Eftersom vi har pratat om den tidigare, slavhandeln och så. Och slavhandeln börjar avskaffas i Europa på 1800-talet. Storbritannien är först ut med att förbjuda slavhandel 1807. Så småningom följer andra länder efter, men det tar ganska lång tid. Och ja, varför avskaffas slavhandeln då? En faktor, de som är mest pådrivande här, det är en proteströrelse som är kristet inspirerad. De brukar kallas för abolitionisterna, de som vill förbjuda, och det de vill förbjuda, det är slavhandeln. Och de betonar då just den allmänmänskliga aspekten här, och menar att alltså, de svarta är också människor, och man ska inte behandla människor på det här väldigt brutala sättet som gjordes i slavhandeln. Och det är en faktor här. Det finns alltså de som protesterar emot och driver politiskt då för ett förbud av slavhandeln. Men varför slår det här igenom då? Ja, det handlar kanske inte bara om att de här var duktiga propagandister och så, utan det handlar också om situationen i Europa. Det blir just industrialisering och folkökning i Europa. Och då minskar behovet av slavarbete. Många grundläggande arbetsfunktioner tas över av maskiner i samband med industrialiseringen och folkökningen innebär att man har väldigt billig arbetskraft som man kan sätta in i arbete. Och då blir slavarbete inte lika ekonomiskt intressant längre. Så då förlorar det i ekonomisk tyngd och då blir det mer acceptabelt för makthavarna att gå med på att nu är det nog läge att förbjuda slavhandeln. Det här då som är en europeisk process att förbjuda slavhandel påverkar förstås Afrika, de områden där vi har de här slavhandlarstaterna. Den första och mest uppenbara effekten är förstås att slavhandeln minskar. De här slavjägarstaterna, slavhandlarstaterna kan inte längre sälja slavar till européerna och det påverkar deras ekonomi. Många slavhandlarstater försvagas. Ett bra exempel på det är den västafrikanska staten Oyo, som var en av de stora slavhandlarstaterna under 1700-talet. Men var så specialiserade på slavhandel så att när slavhandeln förbjuds, då tappar de i princip all sin makt och allt sitt inflytande och slutar vara en betydande makt i området. Andra stater anpassar sig och överlever. Jag tittade i förra presentationen på staterna Ashanti och Dahomey som överlever under egentligen större delen av 1800-talet. De hamnar ju så småningom under västerländsk dominans då i olika krig. Men det är inte slavhandeln slavhandelns avskaffande som gör att de försvinner på samma sätt som Oyo tappar all sin makt. Den andra processen, det som brukar kallas för 1800-talets jihad, och där får man som sagt, tror jag, ganska direkt vibbarna att här handlar om religionen islam på något sätt. Och jihad kan ju betyda olika saker. Nu för tiden så får det ofta stå för någon slags krig, men egentligen betyder jihad strävan. Och denna strävan kan då ta sig olika uttryck. Den kan ta sig uttryck i form av krig, men den behöver inte göra det. Det här som brukar betecknas som 1800-talets jihad i Afrika, det var en islamistisk reformrörelse.
Stora delar av Afrika hade ju fått islam till sig. Och då pratar vi framförallt om den här Sudanregionen, alltså som sträcker sig från väst till Östafrika. Och här uppkommer då en islamistisk reformrörelse som protesterar mot den traditionella afrikanska formen av islam. För den traditionella afrikanska formen av islam var liksom att islam var sammanblandat med lokala traditioner och religioner och sedvänjor och så. Och därmed var rätt tolerant mot olika former. Det var okej i de här tidigare islamiska rikena att ha andra religioner än islam, att vara framförallt då höra till någon så här naturreligion, inhemsk afrikansk religion. Men de här reformisterna, jihadisterna, de går emot den här orena typen av islam som de uppfattar och vill ha ett mer liksom ren typ av islam. Och de protesterar mot saker som de uppfattar som orättvisor i samhället, inte minst slaveri, som de anser att, precis som de här kristna abolitionisterna, så menar de här jihadisterna att slaveri, det är ondskefullt, det är emot religionen. Vi ska inte ha slaveri i våra samhällen. Så här går de emot en traditionell institution i de afrikanska samhällena. Och det här sker då ungefär samtidigt som slaveri, slavhandel håller på att förbjudas från europeiskt håll, så de här samverkar. Och islamisternas krav på att avskaffa slaveri gör förstås att de får stöd från grupper som drabbats av slavhandeln och slaveriet. Dels slavar då, som de kan få att göra uppror och ställa sig på jihadisternas sida, men också från folk som drabbats av just sådana här slavräder. Följden av det här är att hela liksom Sudanregionen kokar och vi får ett antal karismatiska ledare som med den här mer renläriga formen av islam bygger nya stater. Och några av dem kan man bra känna till namnet Tukulor-imperiet. Det är det vi ser här på kartan. Nuvarande Västafrika. Ett annat är Sokoto-kalifatet som ligger i nuvarande norra Nigeria. Och sen Wasulu-imperiet som vi ska titta lite närmare på senare. Men det här innebär alltså att det är politisk oro i hela den här Sudanregionen. Gamla stater störtas, nya stater uppstår. Och de här nya staterna, de är ju då unga. De har ju bara liksom ett 10-20-tal år på nacken. Och de har ofta ingen jättestark förankring hos folken, utan de bygger just på en karismatisk ledare. När han, för i de här jihadstaternas fall så handlar det alltid om män. När han går och dör, då kanske riket börjar vackla. På samma sätt då den här hårda betoningen av en renlärig ortodox islam gör. Samtidigt som det då enar de riktigt hängivna muslimerna, så skapar det också nya konflikter mellan de som är muslimer och de som inte är muslimer. Och det här är någonting som de europeiska stormakterna då kan komma in och börja utnyttja för att störta omkull de här jihadstaterna. Sen har vi då det som kallas för Mefikane i södra Afrika. Och det här var som sagt ett bantuord, Mefikane. Det betyder ungefär krossandet. Och de som skulle utföra krossandet, det var ett bantefolk, Zuluerna, som bygger ett imperium. Så det är Zuluerna som krossar. Och de som blir krossade, det är deras olika motståndare som de stöter på. Det här sätter igång i början av 1800-talet under en extraordinär Zulu-kung som vi ser på bilden här, kung Shaka som han heter. Han organiserar Zuluerna till en slags militärstat, helt militariserat samhälle. Och det är det här som är utgångspunkten för att Zulu-riket ska kunna genomföra väldigt stora erövringar under 1800-talet. De är väldigt framgångsrika i det här, men så småningom då, i slutet av 1800-talet, så
kommer det brittiska imperiet Storbritannien och börjar göra anspråk på områden. Och då hamnar de i konflikt med Zulu-riket. Zulu-riket har då sopat bort en massa andra grupper och folk som skulle kunna ställa till problem för Storbritannien. Men utgör själva ett ganska stort problem för Storbritannien och de besegrar faktiskt Storbritannien i en del strider. Men det är ganska hårda strider och för Zuluerna så är det också, finns det också en väldig fara i att ifall de lider för stora nederlag så kanske de tappar sin imperieroll. Så deras härskare börjar, när de lider några nederlag mot Storbritannien, då börjar de gå med på att förhandla med britterna. Och så förvandlas de från att vara ett självständigt imperium, så förvandlas de gradvis till att hamna under brittisk dominans och upphör att vara självständiga. Jag ska sammanfatta det här då. Inom afrikanska faktorer för imperialismen. Tittar man på det här, alltså, det är ganska rörigt och oroligt i Afrika under 1800-talet. Det kan vara en förklaring. Men jag drar det hela ett varv bakåt nu. Och så tar jag upp de här afrikanska djupstrukturerna. Sånt som ligger långt tillbaka och har präglat hela Afrikas historia. Det här, de geografiska faktorerna som leder till en relativ befolkningsgleshet. Som i sin tur leder till att det inte är en så väldigt stark statskontroll i stora delar av Afrika. Alltså staterna i Afrika är relativt svaga jämfört med staterna som har utvecklats i Europa. Så att det är förhållandevis lätt att just starta uppror av typen 1800-talets jihad och störta omkull stater. Sen det andra lagret här då, där har vi djupstrukturerna och man kan fundera på hur viktiga de är. Men sen har vi liksom nästa lager, det är ju då 1800-talets förändringsprocesser som vi precis har tittat på här. Och de här förändringarna, slavhandelns avskaffande, 1800-talets jihad och mefikane innebär att de gamla staterna som fanns i Afrika är antingen försvagade eller har försvunnit helt och hållet, ersätts av nya stater. Men de här nya staterna, de är inte så förankrade hos folken. Och det finns möjligheter här för europeerna att utnyttja det här och så öka splittringen bland de olika afrikanska grupperna. Och därmed störta omkull de här ganska unga staterna. Nu låter ju det här lite som att ja, det var ganska kört för afrikanerna. Jag tänkte dock lyfta upp nu några exempel på afrikanskt motstånd mot imperialismen. Delvis för att visa att det här var inte bara liksom någonting som gick enkelt. Det här var ganska hårda strider. Tog ganska lång tid för européerna att lyckas med. Och jag vill också lyfta möjligheten att trots de här, alltså vi har de här afrikanska djupstrukturerna, vi har den oroliga situationen i Afrika på 1800-talet. Trots det så går det att se att det fanns ändå möjligheter att kanske bjuda framgångsrikt motstånd att förhindra imperialismen från att lyckas. Vi ska ta tre exempel som kanske ger något olika lärdomar. Jag använder nu några olika afrikanska härskare för att illustrera det här. Vi ska titta på Samori Touré som var grundaren och härskaren i Vasulu-imperiet i Västafrika. Vi ska titta på Ranavalona den första, drottning av Merina-riket i Madagaskar. Och sen ska vi titta på kejsar Menelik den andra av Etiopien. Av de här tre så skulle jag nog säga att Samori Touré, den första av dem, är den mest extraordinära. För han kommer från ingenstans i mitten av 1800-talet, gör sin karriär på massor av olika sätt. Han jobbar bland annat som slavhandlare ett tag, men slår sig över till att bli en krigsherre och bygger upp staten Vasulu. Och den här staten, som är ganska kortlivad men väldigt framgångsrik under den tiden existerar, den bygger dels på Samoris ledarskap. Samori var
en otroligt skicklig politiker och militär. Han brukar ofta kallas för Västafrikas Napoleon. Och den jämförelsen är ganska rimlig. Alltså Napoleon som kom liksom lite från ingenstans och bygger upp ett imperium i Europa. Mycket just utifrån sin egen politiska och militära briljans. På samma sätt är det med Samori som kommer från liksom ingenstans och bygger upp ett imperium utifrån sin egen politiska och militära briljans. Samori använder sig också när han bygger upp sitt imperium, så fattar han ett beslut. Det är inte mer från början, men han hakar på den här jihad-trenden som råder i Västafrika vid den här tiden då. Så han för in islam som den liksom ledande ideologin i sitt rike. Det här var förmodligen ett misstag, för han var rätt populär. I och med att han var så framgångsrik så hade han ganska starkt folkligt stöd, men införandet av islam, som man tänker sig ska funka som en sammanhållande ideologi, det splittrar snarare det folkliga stödet för honom. För det här gör ju, de som är muslimer är skapligt nöjda med det här, men de som inte är muslimer blir väldigt oroliga och tycker att det här är ganska otäckt att kanske tvingas leva i en väldigt ortodox, renlärig islamisk stat. Så det här skapar möjligheter för Samoris motståndare, de franska trupperna, att sätta igång uppror emot honom. Så det här var kanske hans avgörande misstag. Ett annat problem med det här är att islam som sammanhållande ideologi funkar inte så bra just för Samori. Och det är förmodligen för att han är just en, han är en Napoleon-karaktär. Han kommer från ingenstans. För det finns ju andra sådana här jihadstatsledare, Tukulor-imperiet till exempel och så. Och de ser Samori som en uppkomling. Just det att han kommer från ingenstans. Han har inga fina anor som man kan räkna tillbaka till profeten Mohammed eller profeten Mohammeds vänner och anhängare eller någon av de tidiga kaliferna och så. Och därför så tycker inte de om honom. Man kan ana att Samoris stora framgångar gör att de inte tycker om honom heller. Han är en farlig konkurrent helt enkelt. När det blir krig med Frankrike på allvar på 1880-talet, så försöker Samori just utifrån islam att bygga gemensamt afrikanskt motstånd emot Frankrike. Han menar att om vi olika afrikanska ledare här i Västafrika samverkar så kan vi besegra Frankrike. Men de andra ledarna för de här olika jihadstaterna, de gillar inte Samori, så de säger nej, vi tänker inte samarbeta med dig, för du, vem är du, kommer från ingenstans och bygger stater och så. Nej, det är vi som ska styra istället. Och det här leder till att under de här krigen så finns det alltså inget enat afrikanskt motstånd emot. Det är framförallt Frankrike som krigar i de här områdena. Och det leder till att de här jihadstaterna besegras en efter en. Till slut är bara Samoris Ouazzolou-imperium kvar och Frankrike kan koncentrera alla sina militära resurser emot honom. Och då blir han besegrad. Så lärdomen här tycks vara just att, varför misslyckas Samori, den förmodligen mest framgångsrika av Afrikas ledare under den här perioden på så många sätt. Varför misslyckas han i alla fall? För att han lyckas inte bygga något enat afrikanskt motstånd. De afrikanska ledarna är mer intresserade av att upprätthålla konflikter med varandra och inte hjälpa varandra än att hålla tillbaka de franska fienderna. Vårt andra exempel är Rana Valona den första. Hon är egentligen i en generation tidigare. Det är början av 1800-talet som hon är verksam. Första hälften egentligen. Hon dör 1861 om jag minns rätt. Hon styr Merinariket på ön Madagaskar utanför Afrikas östkust.
här gäller inte riktigt de här jihad situationen och så som det fanns uppe där Samori var verksam. Utan Merina är ett rike som har funnits ganska länge. Det var ett kungarike redan på 1500-talet. Däremot är det rätt litet, och det är först egentligen i slutet av 1700-talet som det börjar bli en dominerande makt på Madagaskar. Börjar sätta igång liksom erövringar, expansion och så på andra gruppers bekostnad. Och under Rana Valona så är liksom höjdpunkten för Merinariket. Hon fortsätter den här expansionen, erövrar nästan hela Madagaskar. Och skapar då en ganska stor och stark stat. Samtidigt så kommer ju européerna och börjar liksom intressera sig för Madagaskar, börjar få inflytande på Madagaskar. Och Rana Valona, hon reagerar på det här genom att försöka stärka Merina-staten så mycket som möjligt. Hon försöker göra den helt oberoende av handel. Där i ligger att hon bygger en krutvapenindustri på Madagaskar, för hon inser ganska omedelbart att europeernas vapen är väldigt överlägsna, så sådana måste ju kunna göra själva. Så hon börjar bygga upp en sådan. Den går aldrig riktigt att få att gå med vinst eller så, utan det är genom att hon anser att den är så viktig så ser hon till att upprätthålla den. Så att Merina-statens soldater har gevär som åtminstone under den här tiden kan mäta sig med europeernas. Och Merina-staten kan upprätthålla sin självständighet under hennes tid. Samtidigt så kommer massa inflytande från europeerna, bland annat då i form av kristendom som börjar sprida sig. Och det här ser Rana Valona som väldigt, väldigt farligt. Det är ett hot mot Merinas traditioner och mot hennes egen ställning, tänker hon. Så hon genomdriver ett väldigt hårt förtryck av kristendom och de på Madagaskar som blivit kristna, som förföljs och dödas i stort antal. Siffrorna är väldigt osäkra, men man brukar prata om i alla fall 200 000 till 300 000 människor som dödas under Rana Valonas regim. Därför har hon fått ett ganska tvetydigt rykte i historien. Vid den här tiden så anses hon av européerna vara ett riktigt monster. Det sitter kvar, bilden av henne som tyrann sitter kvar än idag i Madagaskar. Men i Madagaskar finns det också en nyansering av det här numera, och det är mycket utifrån ett nationalistiskt perspektiv, att här var en härskare som visserligen var tyrannisk men som faktiskt lyckades upprätthålla Madagaskars självständighet under den här perioden. När Rana Valona dör så släpps mycket av det hon gjorde. Alla är rätt överens om att hon gick för hårt fram och det blev för tyranniskt rike. Så hennes efterföljare överger den här hårda linjen. Och det innebär också att de släpper på den här krutvapenindustrin som inte går att riktigt få att gå med vinst. Utan det är lättare att handla med européerna och köpa vapen därifrån. Och det här leder då till att Madagaskar blir beroende av Frankrike. Så småningom hamnar under franskt kolonialvälde. Och vad kan det här säga oss då? Ja, alltså Rana Valonas styre är ett exempel på att det faktiskt gick att skapa en centraliserad makt. Det gick att bygga upp industri som kanske hade kunnat hjälpa stater att hålla emot mot den europeiska expansionen. Men den stora begränsningen här ligger i att det här var ett envåldshärskardöme. Rana Valona gick så hårt fram så att det blev en motreaktion, och många tycker inte om det här. Så hennes personliga prägel på den här politiken, att hon blir så väldigt hård och extrem, gör att det blir svårt för någon att upprätthålla det här i längden. Hade det kanske varit en mindre enväldigt styre i Merina-staten, där kanske Rana Valonas idéer hade fått genomslag men inte så
extremt, utan det hade mildrats av några rådgivare eller någon slags, kan man tänka sig, motsvarighet till någon, råd som hade kunnat hindra dem, det värsta förtrycket i alla fall, så hade det kanske kunnat bli mer framgångsrikt. Men i fallet Madagaskar och Merinariket blev det alltså inte så. Så här har vi alltså två exempel nu, Samori och Röna Valona, vilkas politik, om en delvis framgångsrik, båda misslyckas i längden. Deras stater försvinner. Mitt tredje exempel, Menelik den andre, går emot det här. Menelik den andre av Etiopien är den afrikanska härskare som lyckas förhindra ockupation av främmande makt. Det här är alltså Etiopien i Östafrika, och Etiopien har förekommit tidigare i den här kursen. Det är ett rike med gamla anor som sträcker sig tillbaka till antiken, den här Aksumkulturen. Och dessutom så har Etiopien en ganska distinkt religion, och den ortodoxa kristendomen som funnits där sedan romarrikets tid och som fungerar som en sammanhållande ideologi för folket. Och som sagt, en tradition av att vara en sammanhållen stat, även om det varit svaghetsperioder och så. Det innebär att Etiopien var alltså relativt enat under kejsaren. Det var mycket svårare för européerna att här kunna underminera statsmakten. Just därför att det fanns en tradition av ett ganska förhållandevis för Afrikas räkning väldigt starkt centralstyre. Menelik är också en väldigt skicklig diplomat. Han ser till att spela ut stormakterna lite mot varandra och får ganska mycket diplomatiskt stöd och även ekonomiskt från Ryssland och Frankrike. Och här kommer en sak in som man kanske ofta inte tänker på i samband med imperialismen, och det är att de här europeiska stormakterna, de höll ju på att bråka med varandra hela tiden och var avundsjuka på varandra och så. Och Menelik, han lyckas utnyttja det här på ett sådant sätt så att han spelar ut Ryssland och Frankrike mot Storbritannien och Italien och så. Så att ingen av dem riktigt vill låta någon annan lägga beslag på Etiopien. Till slut så är det Italien som får rättigheterna från de andra staterna att se Etiopien som sin intressesfär. Och Italien försöker också attackera Etiopien och erövra det på 1890-talet. Men det här leder till ett italienskt nederlag. Meneliks armé besegrar den italienska 1896. Och ett viktigt skäl till det här är just att Menelik då har kunnat jobba diplomatiskt och köpa europeiska vapen från Frankrike, som inte gillade att Italien fick de här fördelarna. De kunde inte göra någonting formellt, för de ville inte starta ett krig i Europa och så. Men Frankrike hade ingenting alls emot att sälja vapen till Etiopien för att jävlas med Italien, helt enkelt. Det leder alltså till etiopisk seger. Ibland så lyfts då den här segern i slaget vid Adwa fram som något liksom väldigt unikt här. Va? En europeisk armé blir besegrad av en afrikansk. Men det var inte unikt. Samori besegrar franska arméer flera gånger. Zuluerna besegrar brittiska arméer flera gånger och så. Det som är det unika då i den här situationen är väl just att det är Italien, som det handlar om här, som var liksom den minsta av de europeiska stormakterna och hade rätt lite tryck att sätta bakom. Så när de har lidit ett nederlag, då har Italien liksom inte något läge att försöka igen. Förrän sådär en 40 år senare, 1935, så sker en ny italiensk invasion av Etiopien. Då är det Mussolini som styr i Italien. Och den gången så lyckas italienarna bättre. De lyckas ockupera Etiopien. Men det här är precis vid tiden för andra världskriget. Så det här
Det är en ganska kortvarig ockupation på 5 år som aldrig erkänns av omvärlden. Så även om det sker ett nedlag efter Meneliks tid där och Etiopien faktiskt blir besegrat av Italien så småningom, så vid tiden för imperialismen så lyckas Etiopien upprätthålla sin självständighet. Och det här innebär att Etiopien blir liksom en förebild för resten av Afrika. Här är exemplet som visar att det hade inte behövt gå så som det gick på alla andra ställen. Menelik visar att det gick faktiskt att stoppa imperialismen. Sen kan man då fundera på hur mycket av det här är egentligen beroende av Etiopiens speciella omständigheter. Just att det var relativt enat. De hade en gemensam ideologi. Så det var ganska svårt för européerna att splittra landet. Och därmed kunna lägga beslag på det. Om vi ska sammanfatta det här. Vi har sett att det förekom motstånd. Det här var ju bara några exempel. Det finns många, många andra. Men jag hinner inte med att ta upp dem. Varför misslyckades egentligen det här motståndet? Varför blev Afrika ockuperat av Europa? Vi har då de här afrikanska djupstrukturerna som man kan säga gav ganska dåliga förutsättningar för afrikanska stater att tävla mot de europeiska. De hade sämre utgångsläge. Och det är en faktor, men det är förmodligen inte den enda, eller det är garanterat inte den enda, och frågan är om det är den avgörande. En annan faktor här är just den här instabiliteten under 1800-talet som i alla fall tycker jag känns mer central. Det är så, känns så tydligt i de här exemplen att just staterna går att underminera för att de ofta är lite, de har inte satt sig riktigt i folkdjupen. Och Samoris stat, Vassalo, är det absolut bästa exemplet på det, tycker jag. Vi har förstås de externa faktorerna som jag sammanfattar som den europeiska industrimakten som ger europeerna resurser att kunna komma igen och slå väldigt hårt mot afrikanerna när de behöver. Å andra sidan så tycker jag att Rana Vallonas Merina-stat visar att det här inte var givet så. Det hade gått kanske att upprätta en liksom afrikansk vapenindustri för att försvara sig och i alla fall jämna ut de här förhållandena. Men det var kanske ganska svårt att lyckas, så det var inte så lätt. Den sista faktorn jag vill ta upp här är just de afrikanska aktörernas splittring. Och här bör man nog, alltså det här kan ju förklaras med den allmänt instabila situationen, men jag tror att det är bra att också fundera på aktörerna, de afrikanska härskarna som så ofta sätter sin egen prestige, status i första rummet framför att samverka emot de här europeerna som kommer utifrån och hotar. Och återigen i Samoris situation den bästa illustrationen av det här, där det finns en afrikansk ledare med både förmåga att kämpa emot europeerna, visionen att faktiskt samverka med andra. Men på grund av de andra ledarnas misstänksamhet, prestigetänkande, så blir det här aldrig verklighet. Och Samori besegras tillsammans med alla de andra.